hur man sköter om den. Det här tar ungefär 10 minuter, 12 minuter. Vi går igenom runt bilen, in i bilen, de enklaste sakerna så allt är klart och ni kan bara åka iväg. Utvändigt, garage här. Cykelställ, det är bara att fälla ner. Ta loss här, på med cyklarna, sätta fast dem med det här. På den här sidan också ingång till garaget. När man ska öppna, ta nyckeln in i låset. Vrid så, öppna och så. När man stänger, stänga, vrida om ett halvt varv och sen låst. Här inne, gasolen, finns det plats för två flaskor. Vi går igenom gasolen om en liten stund. Här, uttag för elen. Jag visar kablarna snart. Kablarna finns med härifrån. Här. Toaletten, den visar jag snart också med en liten stund. Här fyller man på färskvatten, dricksvatten. Sen ingenting. När ni hämtar bilen, så är den fulltankad med diesel. Toaletten är tömd, uthälld. Den är städad invändigt och utvändigt. Ni behöver inte städa överallt, men se till så att rutorna är fräscha. Och om ni har kört upp i Norrland så är det en massa mygg och sånt, så städa bort mygg och knott och sånt. Här öppnar motorhuven. Så, motorhuven öppnas. Ni kan gärna kontrollera oljan. Det finns med en liter olja i bagaget om det behövs fyllas på. Måste ni köpa någonting, en liter olja eller någonting, så köp det och spara kvitto, så fixar vi det sen. Här utanför har du markisen. Här är markisen. Hur får man ut markisen? Okej. Okay. Vi öppnar här. Så. Och här uppe finns markis. Markishandtaget. Upp med handtaget, så. Veva ut markisen en bit. Kanske så. Sen. Här uppe finns benen. Så. Ner med benet. Och så. Sen fortsätter man att veva ut markisen. Och här kan man sen justera. Justera upp och ner. Sen. Innan ni går iväg. Så finns det de här som ni bankar ner i marken så inte markisen hoppar iväg. Så ni tar dem och förankrar markisen. Här inne, kan titta in här. Här inne finns det 4-5 stolar. Det finns bord. Det finns grill.
Det finns lite färskvatten. De här gula, de här, de använder man om man står ojämnt. Står ojämnt så kör upp däcket på en av dem så att bilen kommer i balans. Det finns lite tvättsaker. Sen här finns också, det finns ett reservdäck på tub. Sen finns också här alla elsladdar. En sladd måste in i bilen. Kommer ni ihåg? En in i bilen. Den här. Sen går till skarvsladden. Och från skarvsladden sen bort till campingens stolpe. Ibland så måste campingens stolpe också ha en sån här i andra sidan, i andra änden. Alla campingar har inte det. En del campingar har vanlig kontakt, en del har annan kontakt. Okej? Okay. Alla sladdar, allting finns. Det finns lite verktyg, det finns någon hammare, det finns någon kniv och sånt som kan behövas, någon yxa och sånt. Bra. Toaletten var här borta, kommer ni ihåg? När man ska använda toaletten, laddaren, så, titta här. För att få ut toaletten tar man i här, gula handtaget, upp och drar ut den. Nu är den tom. När man ska ladda den så att säga, så finns det här inne. De är inte här just nu, men de finns här när ni hyr bilen. Små kapslar, små bollar. Så då lägger man i här en boll och ungefär 1,5-2 liter vatten. Och sen så är det klart. Sen kan man kissa och bajsa. Glöm inte att ni sitter alltid ner och kissa. Annars blir det så stökigt. När man ska tömma, när den här är full sen, när den är full. Då öppnar man här. På det här locket, så. Sen går man till en tömningsstation. Håller in den knappen. Och sen häller man ut innehållet. Så. När bilen kommer tillbaka så ska den vara helt tom från kiss och bajs och alldeles tom på det här sättet. Klart. Vi fortsätter inne i bilen. Vi kan ta gasolen först. Om man ska använda gasolen, då måste du först ha huvudkranen påslagen på gasolflaskan. Huvudkranen här inne, man öppnar den. Nu är den stängd. Nu är den öppen. Så vill du använda gasolen så öppnar du tuben här. Och sen inne i bilen finns det 3 stycken separata kranar för de olika sakerna. För kylskåpet, för värmepannan och för spisen. Nu är den på här inne. När man går in i husbilen så har man här en liten knapp. Knappen där som man trycker på. Här så. Och då kommer stegen ut. Låt aldrig, den måste alltid åka ut helt och hållet. Så kan man trampa. Aldrig trampa där, då kan den gå sönder. Så,
Här inne är det lite trångt. Här inne i bilen. Jag kan ta en titt först. Så här ser det ut så. Framstolarna är snurrbara. Det finns reglage på sidorna. Som man här. Här. Man trycker upp det här bara. Och så går stolen sen och vrida. Och på andra sidan finns det motsvarande knapp också. För att vrida stolen. Här. Nu är gasolen av. Om jag vill använda till exempel spisen nu. Så. Så tar jag först och sätter på. Då. Så nu är den på. Och sen spisen har sin egen. Så. Och sen så har man en knapp här. Och sen är den tänd. Och sen stänger jag av den. Sådär. Så. Och när jag inte använder spisen längre. Så stänger jag knappen sådär. Samma finns för kylskåpet. Och kylskåpet har då olika reglage. Nu är det avstängt. Här sätter jag kylskåpet. Om jag står vid elstolpe. 230 volt. Här sätter jag kylskåpet om jag kör på bilen 12 volt. Och ska jag ha den på gasol så har jag den på den. Och gasolen tänder jag här genom att trycka in knappen. Jag tar en paus.